känns det här? Ja, men det känns fantastiskt och jag sänder verkligen alla mina varma hälsningar till Shiseido-teamet som är i Paris just nu på marknadsmöte. Oh. Så att jag är lite stand-in. Men Har de fått informationen ännu eller? De har fått information via sms, ja. Ja, vad kul. På diplomet. Ja. Den här produkten, varför är den så speciell? Kan du berätta lite mer om den? Ja, men det är verkligen en, som de säger, en selfie-ready produkt. Så en utmärkt produkt idag. Du lägger den ovanpå din dagkräm eller din foundation för att snabbt ge ett snyggt filter så att du är redo att ta ett kort. Ja. Så. Och det gillar man ju alltid. Ja. Ja. Vad härligt. Okej, hur ska ni fira nu ikväll då framöver? Ja, men det blir det sedvanliga. Mycket champagne, mycket skålar, mycket foton och hoppas jag kanske att vi får i oss en bit mat också. Ja, ja det vore gott. Grattis igen, jag hoppas vi ses sen på dansgolvet. Ja, tack. Hej då.